Och så kör vi en tredje liten film om det vi har gått igenom om ljud. Det jag pratar om i den här filmen är ljud vi inte kan höra. Jag kommer nämna lite om Dopplereffekten, örat och hörseln samt lite buller och hörselskador. Kör igång! Vi börjar då med ljud som vi inte kan höra. Vi tänker oss att det här är olika frekvenser då på ljud. Och frekvensen vet vi, enheten är i hertz. Jag slänger in en liten tallinje på den. Och sätter då en gräns här nere. Och den gränsen är ju 0. En frekvens kan aldrig bli lägre än 0. Det har vi pratat om på lektionerna. Och det är ju för att när någonting vibrerar med frekvensen 0, då står det still. Och det kan inte vibrera långsammare än att stå still. Så 0 är den lägsta frekvensen vi kan få. Och sen har vi då en nedre gräns för våran hörsel. Och den låg på 20 Hz. Och vi har en övre gräns någonstans som ligger på 20 000 Hz. Sen kan ju frekvensen öka hur mycket som helst. Så att det finns liksom ingen övre gräns här för frekvens på ljud. Så mellan 20 och 20 000 Hz, det är det vi hör. Men det betyder också att det finns ljud som vibrerar med frekvenser här nere som vi inte kan höra. Och det finns också ljud som vibrerar här uppe då, som vi inte heller kan höra. De ljuden som ligger mellan 20 och 20 000 Hz, de ljuden kallas för hörbart ljud. De som ligger under våran hörsel, de ljuden kallas för infraljud. Och de ljuden då som ligger över vår hörsel, mer än 20 000 Hz, kallas för ultraljud. Vi startar med infraljuden som hade en låg frekvens under 20 Hz. Sådana ljud har lätt att sprida sig. De kan låta på väldigt långa avstånd. Och även fast vi inte hör dem så kan de fortfarande låta så. För man kan uppfatta dem med instrument och så på väldigt långa avstånd. Många infraljud finns i naturen. Några exempel där är vindar. Norrsken. Det är ju norrskens år i år. Och många av er har kanske sett norrsken på himlen. Men faktum är att norrsken låter. Men det är infraljud mest. Åska då, förutom mullret som låter när blixten slår ner. Så låter åska också. Och det är mycket infraljud i det. Men vi hittar även till exempel inomhus, våra fläktsystem i hus. Vill man ju inte att fläktarna ska låta med inom det hörbara området, för då kommer man att höra fläktarna hela tiden. Men när de svänger runt så skapar de ljud och det försöker man då få in så att det blir ett infraljud av det. Även när du sitter i bilen så är det saker som roterar fram och tillbaka så då skapar ett ljud, ofta infraljud. Tittar vi på de ljuden som vi har här uppe istället, de som har mer än 20 000 Hz, kallades då ultraljud. De sprider sig inte alls lika långa sträckor som infraljuden gör, utan det går ganska kort väg i luft. Men som användning så har vi då betydligt mer nytta av ultraljud än vad vi hade av infraljud. Vi använder ju till exempel ultraljud i våra ekolod som jag pratade om i förra videon här. När vi skickar ut ett ljud ner till botten och sen lyssnar efter ekot, då använder vi ultraljud. Även medicinskt har vi nytta av ultraljud. Vi kan ju till exempel göra en ultraljudsundersökning och det får man göra om man är gravid. Så kan man med hjälp av ljud då få en bild. Man skickar in ultraljud och lyssnar efter ekot egentligen och skapar utifrån det en bild av hur det ser ut inne i livmodern. Här har vi då till exempel ett foster i livmodern. Men det är inte bara när man är gravid som vi använder ultraljudsundersökningar, utan man kan också ta en titt på till exempel det här organet. Ser du vad det är för någonting? Det är ett hjärta som undersökt med hjälp av ultraljud. Om någon skulle få njursten, det är alltså den bildas någonting i njuren som är lite stenliknande och som man sen måste kissa ut, gör väldigt, väldigt ont.
Och blir de för stora, då behöver man gå in med ultraljud och försöka förstöra dem där. Då försöker man krossa dem in i kroppen. Så medicinskt syfte kan vi använda ultraljud också. Och sen finns det någonting som heter ekolokalisering. Det vill säga som fladdermöss använder till exempel. Då. Ganska litet ekolod fast uppe i luften. De skickar iväg ett ping och lyssnar efter ekot. Och utifrån när de hör ekot från olika riktningar så skapar de sig en bild av hur det ser ut runt om dem. Vi använder det här också i teknologi. Men då kallas det ofta då för sonar istället, men det är samma sak. Till exempel så används det i våra självkörande bilar som håller på att utvecklas just nu. De använder alltså ett ultraljud för att bestämma avstånd till saker runt om dem. Dopplereffekten har vi pratat om. Här har vi infört en bild som visar dopplereffekten hur den kan bli. Dopplereffekten är gissningsvis någonting som du har lagt märke till, men kanske inte vet exakt vad det är. För om du någon gång har tänkt på att till exempel en bil låter olika när den är på väg mot dig och efter att den har passerat dig, alltså när den är på väg bort från dig, då har du faktiskt lagt märke till den här dopplereffekten. Vi ska lyssna på ett exempel här på en bil som tutar. Frågan är, hur kan det bli så här? För det kan inte vara så att bilen på något sätt vet att den passerar oss. Om det står flera personer med 50 meters mellanrum och lyssnar på samma bil så kommer alla uppleva precis samma sak. Utan det måste ju vara någonting annat. Vi börjar med den här bilden. Vi tänker oss då L är ljudkällan. Ljudkällan står still och så har vi två personer A och B som står och lyssnar på det här ljudet. Och då sprids ljudet då utifrån ljudkällan och oavsett var man står runt om den här och lyssnar så kommer man att höra ljudet på samma sätt. Skillnaden är då att när bilen åker, om det ljudkällan nu är en bil, så kommer den att trycka ihop ljudvågen. Vi tar den här bilden istället då. Det här ljudkällan befann sig här och så rör den sig bortåt. Så när ljudkällan släpper iväg ett ljud då, den släpper iväg förtätningar. Så åker den efter förtätningen och på så sätt så blir det inte lika långt avstånd till den här förtätningen nästa gång en förtätning lämnar den här ljudkällan. Och det gör liksom att förtätningarna framför ljudkällan kommer att hamna närmare ihop. Och hamnar de närmare ihop, ja, då blir det en kortare våglängd. Och vi vet ju att en kortare våglängd, det betyder att det är en högre frekvens. Och en högre frekvens låter ljusare. Så här, om man är framför ljudkällan när den rör sig då kommer man att få höra ljudet som mycket ljusare. Kortare våglängd. Samtidigt har vi den här personen till vänster. Den har ju ljudkällan på väg bort ifrån sig. Och när ljudkällan skickar iväg en förtätning som rör sig mot A. Och sen åker ljudkällan åt motsatt håll. Och det gör liksom att den drar ut våglängden på ljudet. Ljudvågen dras liksom isär. Och istället för att det blir som för B här, att det blir kortare våglängd. Så kommer det faktiskt att bli en längre våglängd då, bakom ljudkällan som rör sig. En längre våglängd, det är ju en lägre frekvens. Och en lägre frekvens låter mörkare. Så en ljudkälla låter alltså annorlunda beroende på om den står still. Och du också står still. Om du och ljudkällan närmar er varandra. Eller om du och ljudkällan rör er bort från varandra. Förstår du det här exemplet lite grann? Att ljudkällan rör sig och trycker ihop eller drar ut ljudet. Så kan man ju förstå att ljudet låter annorlunda. Det som är knepigare, det är liksom vad händer om ljudkällan står still och istället du rör dig. Om en bil står och tutar och du i snabb hastighet närmar dig bilen, vad kommer att hända då? Och utan att gå in på det allt för mycket så kan jag säga att det spelar ingen roll om det är du eller ljudkällan som rör er. Så länge ni rör er mot varandra så blir det ljusare ton.
Så länge ni rör er från varandra så blir det en mörkare ton. Jag har en video sedan tidigare där jag försöker förklara det här. Och den kan ni titta på här uppe till höger och följa den som kommer upp. Ni kan också klicka på länken som finns i beskrivningen. Nu går vi vidare. Örat har vi pratat om också. Här har vi vårt öra. Och vi börjar utifrån och rör oss inåt. Så vi börjar med det som är ytterörat. Och det är den här delen här. Vi har vår öronmussla som sitter utanför kroppen. Och den fångar upp ljud. Ljud som kommer från olika riktningar fångas upp av öronmusslan. Och så leds ljudet då in i den här hörselgången. När det kommer in genom hörselgången så kommer det fram till trumhinnan. Där förtätningarna då i ljudet slår in i trumhinnan. Och det är ju bara ett tunt membran. Så den har lätt att börja vibrera. Så den vibrerar i takt med ljudet. De här vibrationerna sprids via våra tre hörselben. Och så förstärks de och vibrationerna blir större också. Våra hörselben heter ju då hammaren, städet och stigbygeln. Där stigbygeln är det minsta benet som vi faktiskt har i vår kropp. Stigbygeln, den sitter fast i den här. Det är en del av innerörat och heter öronsnäckan eller bara snäckan. Vibrationerna hos stigbygeln skapar tryckvågor. För den här är fylld av en vätska och då blir det som vågor då genom den här snäckan. Snäckan är fylld av små hårstrån. Och i ändarna på hårstråna så sitter då våra hörselceller. Så tryckvågen kan få hårstrån att börja röra sig. Och så sitter hörselcellen då och känner av, nu vibrerar mitt hårstrå. Och när den känner av en sån sak då skickar den en signal då via hörselnerven in till hjärnan. Olika hårstrån vibrerar vid olika frekvenser. Så om stigbygeln vibrerar med 440 Hz, då är det några av de här hårstråna som kommer att vibrera. Och då skickas signal in till hjärnan och hjärnan tolkar det som att vi hör just tonen 440 Hz. Om den vibrerar med 700 Hz, då är det andra hårstrån som vibrerar. Och det är andra celler som skickar signaler in till hjärnan. Och så hör du en annan ton. Så olika hörselceller, olika såna här små hårstrån vibrerar vid olika frekvenser. Och det gör att vi kan skilja ljud från ljud. Också i vårt inneröra sitter balanssinnet. Det är tre små bågar som sitter så här som kallas båggångarna. Det är det som är vårt balanssinne. Och det är bra att kolla på att de också finns inne i örat. Men jag går inte igenom dem supernoggrant nu. Det finns någonting som heter buller. Och buller är någonting som då kan ge hörselskador. Kort och gott så kan man säga att buller är ett oönskat ljud. Och buller kan också leda till då hörselskador, men det kan också även leda till exempel stress. Om man utsätts för buller länge så blir man faktiskt stressad. Exempel på buller kan vara hammarslag, trafikljud, skrapanden och så vidare. Det behöver inte vara någon superstarkt ljud för att det ska bli en hörselskada. Utan redan vid ungefär 85 decibel kan man få hörselskador. Men då måste man utsättas för det under en lång tid. Arbetsmiljöverket som bestämmer då när man till exempel behöver ha hörselskydd på arbetsplatser. De har gränsen vid 85 decibel. Om man har den ljudnivån hela dagarna på sin arbetsplats, alltså i 8 timmar, då behöver man använda hörselskydd. Men ju starkare ljud som finns, desto kortare tid behöver man utsättas för att det ska kunna leda till hörselskador. Och börjar vi komma upp över 120 decibel när det börjar göra ont i öronen, ja då är tiden betydligt kortare än de här 8 timmarna som det var för 85 decibel. Och vad händer då om du utsätts för buller till exempel lång tid i den här ljudstyrkan? Jo, det kan leda till någon hörselskada. Och en av de vanligaste hörselskador, framförallt bland unga, det är tinnitus. Kan man höra ett konstant pip i örat, men det behöver inte vara ett pip. Man kan höra ett tjutande eller ett susande, pysande, brummande, brusande eller liknande. Men den vanligaste varianten tror jag är att man hör ett konstant pip.
Varför hör man då ett pip i örat? Jo, hörselcellerna i öronsnäckan, då är det de som har skadats. Och det kan vara då att man har hört ett starkt ljud eller att man har hört ett då mindre starkt ljud men under en längre tid. Ett exempel kan ju vara att det här lilla hårstrået som sitter fast i våra hörselceller, det skakar sönder och går av. Och det går av på ett sånt sätt att hörselcellen tror att hårstrået vibrerar hela tiden. Då kommer cellen skicka en ljud in till hjärnan att du hör den här tonen. Och den signalen in till hjärnan skickas ju hela tiden då, eftersom cellen tror att hårstrået vibrerar hela tiden. Och då kommer man att få det som ett konstant pip då, på den frekvensen. Men tinnitus är bara ett exempel på hörselskador. Det finns fler, men den är absolut vanligast.